Här kommer Ljung, riktigt bra omställningsläge, mycket folk. Spelar så, jätteläge, 1-0, assyriska Turabdin. Mogren skjuter därifrån och det blir ju mål! Ny bra hörna, så igen, riktigt farligt och där kommer 2-1 för Turabdin. Favor. Slår in den, ett bra inspel, det blir riktigt farligt. Det blir till och med 3-1 då bollen går igenom. Kasumovic slår in den mot Rekcepi och där kommer reduceringen för Trollhättan. Ljung skickligen mot den, spelar ut mot Chamoun, Chamoun skjuter och där är saken klar. Assyriska Turabdin bryter Trollhättans svit.